Okej. Nu går vi in i biblioteket här. Peters bibliotek. Här finns massor med saker. Här kan vi titta. Här är en bok om Kleopatra. Och sen har vi om romartiden, Augustus, Tiberius, Pompeji, Puniska krigen. En bok som Julius Caesar själv har skrivit. Och lite allt möjligt här. Suetonius, kejsarbiografierna. Här har vi Ingo, gamle boxaren. Och här, The Fall of Rome. Och sen har vi Mikael Nordberg, han var min lärare i historia. Här uppe har vi mycket böcker om konst och litteratur och lite reportageböcker. Här uppe högst upp. Och här är det återigen litteratur. Så om litteratur. Och här, en fantastisk bok. Den här. Jerry Diamond, Vetevapenvirus. Mycket bra bok. Och så kan man gå ner här. Här ser ni mig. Jag tror att jag gick i nian där. Och här är inte jag, men det är från gymnasiet. Här är historieböcker hela vägen här. Här, fransmannen Alexis de Tocqueville. Och här tittar jag i de här böckerna inför lektioner som jag ska ha för att förbättra mig. Sen ser ni här, massor med böcker. Det är mycket filosofi här. Här är mycket filosofi. Här kan man se Ludwig Wittgenstein, Edward Said, han är egyptier. En bok om konst, här är Martin Heidegger, det vet inte vilka det är, men David Hume har jag nämnt någon gång, tror jag. Och så fortsätter vi ner här. Här, mycket filosofi. Här är en bok som jag, eller sex stycken böcker, som jag är väldigt stolt över att jag har hittat billigt. Det är Platon, skrivna 300 före Kristus. Och helt fantastiska. Och då har vi del 1, del 2, del 3, del 4, 5, 6. Och en av de här böckerna, tror jag är tvåan som handlar om, nej, om staten. Där har vi den, ja just det, var den jag tog fram. Mycket fina böcker. Och här fortsätter det med lite psykologi och lite blandat. Och sen har vi en liten tidningshylla här. Och här ligger proven någonstans, niornas prov som jag håller på rätt här. Och här känner ni igen en bok. Här, historia. Och här har jag då romaner då, i mängder. Det här är Stig Dagermans bok. Här, hela vägen upp. Och sen har vi lite pocket och lite annat där i hörnet. Och här ser ni Grimsta. Man ser inte Grimsta skolan just nu, men den finns där borta. Men höga huset ser man kanske. Och här ser man någonting. Ja, nu ser man parken där, mot rondellen. Och även man läser en del i den här stolen här, sitter där i den stolen, så måste man ju också motionera ibland, då har man ju cykel här. Så, vi ses!